till myntkabinettet den här 6 december. Och temat som ni vet är ju RTB då. Och jag tänkte inleda här först. Och jag heter Charlotte Tyr och är vd för IAB Sverige. Har nog träffat de flesta av er förut. Som sagt, vi bjöd in till det här för några veckor sedan. Och det har varit ett enormt intresse för det här temat kan jag säga. Så 195 anmälningar tror jag vi har fått. Så det är det mesta vi har fått till något seminarium hittills. Så det tyder på att det ligger både rätt i tiden och i stort intresse, helt klart. Sen har vi bara kunnat tacka ja till sådär många. För det är så många som lokalen rymmer. Så det är väldigt många som inte har kunnat komma. Och vi har försökt prioritera våra medlemmar givetvis inom IAB. För det gör vi alltid på våra seminarier. Jag tänkte inleda och prata lite kort om IAB givetvis. Eftersom vi har så få kanaler måste jag ta alla tillfällen i akt. Så jag kommer börja berätta lite om IAB. Och lite saker som är på gång just nu. Innan jag kommer lämna över till våran personer från våran taskforce som vi kallat AT/RTB. Jag vill också, eftersom det här är lite avslutning, julavslutning idag, så vill jag också passa på att tacka givetvis alla som är engagerade i IAB. Och IAB skulle överhuvudtaget inte existera om det inte vore för våra medlemmar. Vi har, tror jag, 83 medlemmar idag. Jätteglad, för vi har dubblat antalet medlemmar i stort sett under 2012 nu. Så det är superkul och här ser ni en otroligt bra spridning på medlemmar från hela online-marknadsföringsbranschen. Så det är jättekul. Och det kommer till nya hela tiden så det är jättebra. Ja, alla känner nog till nästan IAB här tror jag nu. Vi är ju en oberoende och transparent organisation, medlemsorganisation som är helt medlemsdriven. Vi har en jättebra styrelse. Vi har flera från styrelsen här idag som ni kan träffa också. Jag ska fortsätta att tacka förutom vår styrelse vill jag tacka för det här året också som har gjort en fantastisk insats. Och jag vill tacka våra premium members som också är otroligt viktiga för IAB. Vi har 5 stycken premium members som är med och ser till att vi kan hålla våra seminarier. Vi har haft 8 seminarier i år. Och en konferens i april. Och det är Webtraffic, det är Outrider, det är Aftonbladet, det är Real Media och det är TNS Sifo som är med som våra premium members. Som sagt, vi har haft många seminarier under året. Jag tänkte bara summera ihop det väldigt kort för att visa på att vi har haft en bredd tycker jag i alla fall på våra seminarier. Nu när jag satt och gjorde en lite recap på året här så började vi året faktiskt på 13-dagsafton. 5 januari så hade vi ett mobilseminarium när vi hade Anna Bager här från USA som driver deras mobile taskforce där. Vi hade sociala medier som tema i februari på Alla hjärtans dag. Vi körde sökets tillväxt i Sverige. Gjorde vi i maj. Också ett väldigt intressant seminarium. Och sen givetvis presenterar vi faktiskt vid 2 tillfällen vår stora rapport runt annonsmarknaden i Europa, AdSpend. Integritetsfrågor inom online-marknadsföring pratade vi för en månad sedan. Också ett väldigt bra seminarium. Kan jag säga som jag inte håller innehållet helt och hållet själv. Sen har vi ett annat spännande projekt som jag tror säkert några av er hört talas om som faktiskt precis drar igång här i dagarna. Det är ett Mobile Marketing 360 heter det. Och som sagt, vi drar precis igång nu. Är det någon som inte känner till det här och vill vara med och sätta den mobila agendan tillsammans med IAB inom det här projektet så är det fortfarande inte för sent att göra det. Man får jättegärna höra av sig och vara delaktig. Vi har 16 aktörer som är med. Och finansiera projektet. Men som sagt, det får gärna vara fler för då kan vi göra ännu mer projekt givetvis inom det här. Sen vill jag redan nu säga save the date till den 23 april när IAB Sweden Conference kommer vara igen. När vi kommer ta hit intressanta talare. Vi kommer också faktiskt i år bli en hel dag så vi kommer presentera hela Mobile Marketing 360 den här dagen också på förmiddagen. Så mobile first, som Google säger, på förmiddagen och sen kör vi IAB-conference på eftermiddagen.
Så det får ni skriva upp redan nu så ni inte missar. Sen har jag ett par saker som är på gång just nu som jag vill gärna nämna också. Jag vill påminna om allt det arbete som görs inom, det är inte bara lokalorganisationerna i de här 27 länder i Europa, utan vi har ju en moderorganisation i Bryssel också med 13 personer som driver väldigt många projekt. Jag har väldigt lite resurser att ta hit, väldigt lite av det de gör i Europa hittills. Men vi har några saker som vi liksom måste ta hit i alla fall eftersom det är en standard för hela Europa. Och det är framförallt inom public affairs då, som är det stora området för IAB Europe. Att se till att utbilda EU-kommissionen inom online-marknadsföring är mycket IABs roll i Bryssel. Och då vill jag framförallt poängtera ett projekt som faktiskt inte är direkt nytt. Det har funnits över ett år, ett ramverk som heter OBA Framework. Och vi har faktiskt ett krav från EU-kommissionen att vill man fortsätta att jobba med beteendestyrd eller intressebaserad marknadsföring så ska man skriva på det här ramverket. Annars egentligen vill EU-kommissionen göra en reglering mot det här och vi har då jobbat inom IAB för att det här ska bli en självreglering istället. Men det är jätteviktigt att vi skriver på det här som publicist. Är det jätteviktigt att skriva under det här ramverket för att få fortsätta att jobba med riktad annonsering helt enkelt. Så det här, tyvärr ligger vi då sist i Sverige med det här. Alla andra länder har de kommit upp i 70-80% av alla annonsvisningar kommer från sajter som har skrivit under det här ramverket. Tyvärr bara 20 i Sverige då. Så publicisten, ni som är här, ni får höra av er till mig om ni inte har skrivit under det här. Och vad det går ut på är mycket den här ikonen ni ser här som man ska annonsmärka annonser då. Som man ger konsumenterna ett val helt enkelt. Lite kort vill jag också bara nämna våra taskforce. De är jätteviktiga i vårt arbete. Det ni kommer höra här idag kommer från en av våra taskforce. Vi har 7 aktiva just nu. Vi kommer starta en ny videotaskforce. Det hade jag hoppats göra för ett par veckor sedan, men det kommer bli här innan jul vi startar upp den. Så har man intresse att vara med den så får man gärna höra av sig. För det finns många frågor där att driva. Vi startar ett annat projekt här, precis färskt. Vi håller precis på att kolla intresset nu. Ni vet kanske att vi kommer få en ny dataskyddsförordning. Det är Henrik Nilsson som håller i den frågan. Han är här någonstans. Där har vi Henrik. Och vi hade ett möte förra veckan och vi håller nu på att ta upp intresset och se om det finns ett intresse av att driva det här ur ett online-perspektiv. För det här är ju något som kommer som sagt beröra flera aktörer här i rummet hur den här dataskyddsförordningen kommer att formuleras. Så det är en jätteviktig fråga. Så är det någon som inte har blivit tillfrågad och var med i det här projektet så får ni jättegärna höra av sig till mig eller till Henrik Nilsson om ni vill vara med. Ja, nu börjar vi närma oss temat idag. RTB, Real Time Bidding. Och som jag nämnde så är ju väldigt stor del av vårt arbete sker i de här taskforcen. Och vi har haft en jättebra, en ganska stor taskforce runt RTB som har varit väldigt flitiga och jobbat fram en rapport och även det här seminariet idag. Så det känns jättekul. Och vi har haft en liten förlaga till det här också. Norge har gjort ungefär något liknande. En liknande rapport och höll ett liknande seminarium som var väldigt positivt för den norska marknaden. Just för att utbilda inom det här, den här kanalen. Som sagt, vi IAB marknadsföring är en speciell kanal men vi tycker det är viktigt att det sprids information och att det finns information att hämta om alla typer av kanaler. För som sagt, marknadsföringen som vi hörde av de som var hos IRM-seminarium igår, vi är inte riktigt i kapp användarna vad det gäller marknadsföring. Det finns fortfarande ett stort glapp däremellan. Och då måste vi se till att vi utforskar alla kanaler som är möjliga, tror jag. Och då är det här en givetvis. Det är en intressant och spännande utveckling som vi alla måste följa. Som kommer in på alla områden. Som sagt, jag fick upp ögonen för det här i våras när ATS var här och höll sin konferens. När jag började surfa så såg jag att i andra länder så var det här betydligt större. Och hade tvåsiffriga tal i många länder av omsättningen på displaymarknaden. Så därför bjöd vi in till den här taskforcen då i våras. För att hoppas att den här kakan ska fortsätta att växa givetvis.
och kan vara en del i en ny mediamix framöver, som jag ser det. Jag vill också, innan jag lämnar över till vår första talare här som ska börja presentera den rapport som arbetas fram i taskforcen, så vill jag passa på att tacka våra dagens sponsorer som faktiskt gör att vi kan vara här på myntkabinettet idag och att vi också kommer ha ett trevligt mingel här efter, som jag ser fram emot. Så jättestort tack till Mediate, Admeta och Delta Projects som är våra sponsorer. Nu är det nog dags för Christian Ullmark att inleda första kapitlet i våran rapport. Och rapporten, där har ni mina kontaktuppgifter om ni vill återkomma om något. Rapporten finns som sagt att hämta med ner på våran hemsida. Jag kommer återkomma med adress och så vidare i slutet på presentationen. Så varsågod, Christian. Tack så mycket. Du får presentera dig själv. Christian heter jag. Jag är här för att ge en kort bakgrund kring R2B. 1994 köptes första bannern på Hotwireds hemsida. Och sedan dess har antalet hemsidor man kan köpa annonsutrymme ökat lavinartat. Till och med deras lager, det vill säga antalet exponeringar man kan köpa, har ökat i samma takt. Och det här har egentligen lett till ett rätt stort problem. För att köparna har inte möjlighet att kontakta alla sajter. Och säljare har inte möjlighet att kontakta alla köpare. Så då har vi försökt hitta en lösning kring det här behovet. Och det är ju egentligen RTB. Och det står ju för real-time bidding. Och egentligen teknologin som möjliggör lösningen. Lite för snabb. Det finns egentligen två teknologier för era annonsörer och era publicister inom